Jag flyttade hit för ett år sedan och det var då jag började med att jobba för den här utställningen. Och den första målningen jobbade jag med ganska intuitivt och jag visste inte vad det skulle bli alls eller hur jag skulle göra, utan jag visste bara hade något otroligt abstrakt känsla som jag tänkte att jag skulle vilja göra en målning av. Och så gick jag ut på vedbacken och plåtade den och jobbade fram den bilden där och då. Och det är strumpfåsen, den. Och det var liksom den första i den här serien, men det kanske inte var den som... Jag blev liksom inte klarare på när jag hade gjort den, vad den skulle vara, vad det här skulle bli eller vad det skulle hamna i eller sådär. Utan det kom mycket senare, kanske ett halvår senare. Och tills dess så har jag... var jag liksom helt öppen och intuitiv och jobbade bara på. Och så har jag kanske inte jobbat innan, utan då har jag mer haft striktare förhållningsregler för mig själv. När jag vet en målning som jag vill göra så är den så fruktansvärt abstrakt i tanken, i den skiss jag har först. Utan det kan bara vara en jätteabstrakt känsla som jag inte ens har ett ord för. Och då, det är inte alltid man kommer närmare än så innan man sätter igång och gör den. Så då brukar jag oftast... ha ungefär en aning om vilka kläder till exempel. Det är extremt viktigt vilka kläder som är med på målningen för vilka tillfällen. Så då väljer jag ut dem i detalj. Och sen så letar jag upp den platsen som jag tänker till exempel är viktig. Och så tar jag ett fotografi, eller jag tar väl snarare kanske 90 bilder. Och sen så väljer jag ut den. Och sen så under tiden så regisserar jag och tittar. Och ofta använder jag mig själv som modell. Och det är ju just för att då behöver jag inte så här regissera någon, för jag vet inte. Jag kan inte säga till någon så här, höj armen dit, för att jag har ingen aning om vad jag är ute efter, utan bilden sätts där och då. Och bestäms. Och om den bilden inte blir bra, då är det åt helvete med den målningen. För att de är så tajt förknippade. Även om målningen sen inte blir en kopia av bilden, utan tvärtom, utan där så fortsätter liksom processen till något helt annat, för plötsligt kan det komma upp så lösningar i måleriet, och för där måste jag ju förenkla saker som drar vidare, och en helt annan grej. Måleriet har förändrats med den här utställningen på det sättet att eftersom jag har plåtat målningarna på plats så har jag fått så har jag inte målat naturen eller liksom miljöerna ur huvudet. Utan jag har faktiskt sett hur de ser ut på bilden. Och då kunnat göra en helt annan förenkling som jag kanske inte hade kunnat lista ut hur det skulle se ut. Utan då hade jag använt mer schablonmässiga idéer. Till exempel som alltså gegga. Det hade ju sett annorlunda ut än om jag målade det från huvudet, än om jag faktiskt kunde se hur liksom mönstret upprepades på ett sätt som jag aldrig hade kunnat lista ut att det gjorde. Och i målningen Satans feet så jag satt på internet och kollade på en video på YouTube med en man som höll på att visa hur satanister använde sig av kroppen på liksom sina offer. Och då visade han på så här att det var liksom, de gjorde märken över hela kroppen, men framförallt så visade han på under fotsulorna så ritade de liksom så här som en sån ring och sen så liksom ett snitt rakt igenom. Och så för att de skulle skära upp där. Och jag är inte alls intresserad av vad satanister håller på med, men jag blev så himla fascinerad av just det där med att skära någon i fötterna. Så här, och vad otroligt obehagligt måste kännas att bli skuren för fötterna. De är ju så himla känsliga och samtidigt så är det de som man går på hela tiden. Så på sommaren så kan de bli liksom helt stenhårda. Och samtidigt så känner man sig fram med dem. Och det finns teorier om att när människan började gå med sandaler så liksom försämrades synen. Så
eller så förbättrade synen så markant. För innan dess så känner man så mycket mer med fötterna. Eller man, jag menar, om du går barfota på en äng så känner du ju liksom 10 meter innan det blir vått att det blir vått. Men har du stövlar på dig så upptäcker du inte det förrän 3 meter senare. Och de, i den målningen så, som jag plåtade utanför här på den gamla tingsplatsen, den så, är det, så valde jag att den skulle ha en pyjamas underdel som jag köpte i Kina för jättemånga år sedan, som är gjord i så här coral fleece, som är, alltså det är helt sinnessjukt material. Och den är liksom, det är ungefär som en pyjama, som att man skulle ha vänt ut och in på hela kroppen och ha det mest sårbara. Det är liksom som ett textil symbol för liksom kött och någonting väldigt sårbart som hon har på sig. Och hon skulle egentligen haft en vit t-shirt på sig också, men den åkte av under sin lilla plåtade. Och efteråt så skulle det då vara tanken då att ni hade målat fotsulan och liksom lagt på den här skiten som skulle vara, eftersom hon hade gått länge innan hon gick ner för att visa fotsularna, så skulle jag ju då rita dit de där symbolerna som var till för att skäras. Men då var ju det helt överflödigt när målningen var gjord, för att det skulle vara det sista måleriska steget jag skulle ta. Men då var ju det helt överflödigt, för att de behövdes ju inte, för att hela målningen var ju liksom målad med dem i åtanke på något sätt. Så det fanns ju allting. De här bilderna som inte har liksom fysiska gestalter i sig, de är liksom valda för att de har en jättestark laddning just de platserna. En powerplace började måla för att jag såg den från precis den platsen. När jag plåtade till Snake Dance med ormarna som är runt fötterna, så ungefär 250 meter rakt fram från den platsen där den människan står i riktning, så finns den här andra platsen, powerplace. Och det, med vissa platser så är det där att folk, man dras dit, alltså många som gör det. Och att det är vissa platser som har en sån enorm laddning på något sätt. Man är så här, vad är det för speciellt med den här platsen? Varför tittar jag på den samtidigt? Varför min, liksom, den som står bredvid mig är också liksom helt så här, titta på den platsen. Och vad är det med de där som har en sån laddning? Så det var så jag började måla. Och de har blivit så himla viktiga för sammanhanget. Det är nästan som att varje målning med liksom en individ på, eller en människa som beskriver något kanske tydligare och liksom mer kommunikativt, behöver en sån här bild som är mer som ett andningshål. Ja, om de tidigare, det jag tidigare har jobbat kring har ju hela tiden handlat om det här relationerna till andra människor och liksom det här rationella språket, och såklart när det brister. Men, och det här är ju helt mot det motsatta hållet, för det handlar inte alls om det rationella språket. Det finns ingen som är rationellt i den meningen att det är undersökande på det systematiska sättet. Utan det är ju så långt från vetenskap som man kan komma, för att det finns, man går liksom helt mot motsatta hållet och liksom undersöker mycket mer relationen till sig själv eller till de bitar i ens liv där man kanske inte är fullt och helt medveten. Utställningen, den kommer heta While Unconscious och handla om det omedvetna. För mitt eller ditt eller vårat undermedvetna, det delar ju bilder och symboler och föreställningar med de flesta andra människors undermedvetna. Och det är varken vi har personliga upplevelser som stämmer överens eller ens talar samma språk. För uppenbarligen så kan vi ju se, förstå och känna samma saker, till exempel när vi ser en bild. Och våra drömmar, eller mina drömmar och dina drömmar och våra myter som man kan tänka på som kollektiva drömmar, de ser ju mer eller mindre likadana ut vart du än är, om man ska vara krass. Och de här bilderna eller symbolladdade situationerna som till exempel drömmar,
de är ju ibland fruktansvärt svåra att förstå eller överhuvudtaget se en innebörd i. Och kanske för att det är så himla, kanske är det så för att det är så himla svårt att översätta den här intuitiva förståelsen av någonting till det här logiska sättet som vi kommunicerar på när vi är medvetna. För jag menar, ofta kan vi till exempel uppleva när vi ser en film eller berättar en saga om och om igen eller ser en bild. Vi kan uppleva att någonting är väldigt viktigt och betydelsefullt för oss i den. Men för att riktigt förstå vad det betydelsefulla är så måste vi liksom tolka och översätta det till ett rationellt språk som tal och skrift.